Vilka negativa egenskaper har du? Oj, förlåt. Alla har dåliga dagar. Hur hanterar du stress? Det finns ögonblick där jag kan känna stress. Då tar jag tag i saker, organiserar mina tankar och kör hårt. Det och träning hjälper. Arbetar du helst i grupp eller ensam? Jag gillar att jobba i grupp, men är också van att jobba självständigt. Det här med kvalitet och service, hur ser du på det? Jag tycker att kvalitet och service är ytterst viktigt i all verksamhet. Och varför slutar du din förra anställning då? Jag känner mig inte uppskattad av min förra chef. Vad gör du om 5 år då? Jag vill utvecklas och bli bättre, både professionellt och personligt. Hur reagerar du på kritik? Beslutet är fattat nu. Jag gillar dig verkligen och jag tror du kommer platsa utmärkt här. Varmt välkommen.